Välkommen till volvosweden.se och kanalen här på Youtube. Då ska vi ta och fixa färdigt de här stolarna som ska sitta, den här vita. Och nu har vi ju tagit en annan sportstol här som vi skruvar av skenorna på här. Och vad händer då? Vad händer nu? Vi får väl se om de här skenorna passar till min andra. Ja, vi får se då om de här passar då. Och så vi får in den andra sportstolen här. Är det speciella längder det ska vara här eller hur? Det ska vara 38 cm mellan varje mellan den och den sidan eller? Jaha, det hålet och det hålet. Ja. 38. Det verkar stämma. Och du har mätt upp nu och det verkar vara 38 där. Ja. Ja, spännande. Vi får se här då. Men annars då, går det inte att ta hela alltihopa skenan här? Nej, den skruvas in i stolen. Jag har ju inga skruvar på sidan. Nej, just det. Nej, så var det ja. Jag vill ju helst inte borra hål där i. Nej, precis. Ja, vi får se då hur det här blir. Men vi skruvar av det här så får vi se då om det passar. Ja, så där då är ju skenan av här. Och den ser ut då på det här viset. Och då ska vi se då om den här passar på stolen här. Det vore ju fint om den gjorde det. För då slipper vi hålla på och svetsa om de här skenorna och hålla på som vi gjorde med förarstolen. Det vill vi helst slippa. Ja, vi får se här då. Vad ska vi göra idag då? Jo, nu ska vi se här. Nu kommer vi här och vi ska koppla in och ljud här och grejer verkar det som. Ja, vi ska se här. Men här har vi. Nu har vi köpt något riktigt spackel här. Vad är det för något spackel? Zinkspackel och härdare. Ja, då måste det bli någonting med den här spoilern då kanske. Som vi ska jämna till lite grann. Den är ju rätt så snygg den här spoilern ändå. Men den kan ju alltid bli lite bättre. Ett riktigt bra tips. Sån här budgetvariant. Om du saknar spackelspadar. Men det här, det är bara att klippa till en liten spackelspade. Och den här, den följer varenda form på bilen när du ska spackla. Så att det är ju faktiskt ett kanontips. Ja, och nästan helt gratis. Sånt gillar vi. Sådär ja, det här zinkspacklet det har man ju först och främst till att fixa rost och sånt där. Men vi tycker att det här spacklet funkar så bra så vi tänker köra det här på spoilern också. Vi tror ju inte att spoilern kommer att börja rosta eftersom den är helt i plast. Men vi behöver ha lite extra hårdhet i den här spacklet. Vi ska prova det här nu då får vi se. Och hur vi blandar det här, ja det får Kevjard visa här. Ja, det här spacklet det torkar rätt så fort det här. Så att och vi har ju ganska stor yta vi vill spackla här. Så att vi kanske får ta 2 gånger liksom. För det här spacklet torkar riktigt fort. Så att du har väl ungefär en 5 minuter på dig att sätta på det här spacklet. När du väl har liksom kladdat färdigt det på den här plattan här. Och det här zinkspacklet då blandas med en extra tub, en härdare. Och då ska blandningen ungefär vara 2% av själva spacklet då. Så att vi ska se här. Så där ja, ser det ut. Men det här har vi använt mycket på alla såna här gamla bilar vi har haft. Mycket rosthål har lagas med det här, det ska jag säga. Och zink det är ju ett ämne då som liksom hindrar rosten från att sätta sig. Så då har vi tagit en liten klutt med spackel där och nu ska vi ha 2% utav den där klutten där. Det är inte så jättemycket.
Sådär ja. Och sen ska det här blandas. Ganska rejält fram och tillbaka. Nu har han skaffat sig en spackelmejsel också, säger jag. Ja. Det blir bra. Och det här märker man på en gång när det här börjar torka. För då är det nästan omöjligt att liksom få upp någonting på spaden. Då är det liksom bara att kasta egentligen. Så att så fort det här börjar att få lite hårdhet, ja, då är det ingen mening att fortsätta. Då blandar man nytt istället. Sådär ja. Du, det är såna här eländiga mygg här. Nej, men det är ju det värsta med när det börjar bli sommar. Det är ju liksom myggen. Det är ju liksom, man glömmer det när det är vinter att man slipper myggen. Men sen när sommaren kommer och myggen kommer, ja då kommer man ihåg varför man inte direkt vill ha vinter. Men sen ska de in i öronen på en. Ja, vi vill ju ha det här så slätt och fint som möjligt det här egentligen. Så att man inte... Ja. Och det här spacket är ju lite hårdare när det har torkat sen och slipa ner. Men vi tror på att det kommer att bli lite mera slätt och fint av det här spacklet. Ja, medan Kevjard spacklar vidare här och vi låter det torka lite grann, så då tar vi och smyrkikar lite grann här vad som har hänt här inne. Ja, jag visar ju den här nya mattan. Och den sitter, kolla. Oj, ja, det blir snyggt. Det liksom blir ett litet tema här, svart och vitt. Det är det som kommer bli här inne. Och vi har fortfarande inte fått dit den här andra sportstolen, men vi försöker ladda upp oss inför det. Och sen ska det in lite diskanter här. Och det ska grejas till en ny sån här, för den här är lite sprucken. Och den här kanske ni har sett också, ja. Ja, en sån där är en 740. Det har jag aldrig sett någon gång, en sån stereo. Nej. Faktiskt. Men det jag tror vi har det. Jag tror vi har det på film när vi fixar det här för mig det. Ja. Sen har vi ju inte riktigt hittat det rätta baksätet än. Det skulle ju vara kanske lite snyggt med skinn här bak kanske, men de kostar lite grann och vi har ju som sagt, vi har ju absolut ingen som sponsrar oss i det här, utan det här är ju direkt eget slit för att få ihop alla grejer här. Men vi håller koll lite grann på annonser och sådär och får se om det finns någonting. Annars får vi försöka och ja, vi får se hur det här blir med baksätet här. Ja, och den här bakvingen här, den har vi ryckt loss. För att jag tyckte att den satt inte riktigt bra här på kanten här, så att nej, det såg inget vid, det såg konstigt ut på något vis. Så vi ska försöka få tag i en annan vinge på den här. Får vi se vad det kan bli för någonting. Och sen har vi då den här fula baklyktan här. Den är bra ful jämfört med den här
på den sidan. Den där är jättefräsch. Medan den här, den ser lite tråkig ut. Men det hör ju till att just den här sidan ligger ju precis ovanför avgassystemet. Så att den här sidan drar till sig gärna massa partiklar och grejer ifrån det här avgassystemet som gör att det blir så här. Så oftast är den här sidan som blir dålig. Men vi ska göra ett försök till att kanske putsa upp den här sidan, får vi se. Om det lyckas. Ja! Här också. När vi köpte den här bilen här så var det... Ja, ni kan ju se bilderna kanske i projekttråden. Jag kastar ner projekttrådslänken här nere. Då tror jag att den finns på bild, men det är svårt att se här. Men det är lagat sedan tidigare här med lite spackel på den här bakdelen här. Och det verkar ha varit lite spackel lite överallt på den här, verkar det som. Stötfångare och bakskärmar och ja, allt möjligt här. Så att det är också ett ställe vi ska försöka spackla ihop här. Men sen är det ju svårt att liksom få till rätta nyansen på färgen också. För att kunna stämma med övriga här. Ja, vi får se. Det är lite grann att pilla med där också. Här såg jag en grej till som fattas. En spegel. Vad har hänt med den? Där inne ligger spegeln. Med en liten spricka i hörnet. Aha. Ja, man kan ju inte ha en liten spricka på en spegel. Det går inte. Det är en sån där grej man går och tänker på innan man går och lägger sig och sover. Och sen kan man inte sova. Nej. Ja, vad har vi mer då? Ja, men annars så är det ju... Har vi lite koll på allting här nu då? Ja, det är väl det som är. Nya blåplattorna i då? Ja, just det. Jo, men det har vi, va? Ja, men det här tror jag hade vi av för avsnittet. Fy, snyggt. Ta lite avstånd på det här. Kolla. Ja, det där är faktiskt riktigt snyggt. Fast det blir ju inte så bra om man glömmer bort de där lamporna. För jag tror farbror Blå, han är nog jättesugen på att stanna än när han ser dem där. Men det är som sagt riktigt snyggt och häftigt att ha på parkeringar och sånt där. Och när man just ska ut på utställningar. Vilket vi ska försöka att komma iväg på. Vi avslöjar väl inte riktigt än vilken vi hade tänkt och åka till. Men det kommer vi avslöja när det börjar närma sig. Vi får se om vi får ihop det här. Först och främst. Ska man lösa. Men nu är det bara... Nu har vi bara kul just nu. Och sen får vi se hur långt det här räcker. Och den här stolen är fortfarande inpackad i den nya plasten här. Fan, det är millimetern att det stämmer. Är det millimeter? På undersidan. På. Men går det inte... Men du... Ja, just det. Den är ju svetsad här, ja. Där är den ju svetsad. Jag trodde att det gick att skjuta ihop dem här. Men det var inte på den. Nej, visst var det väl det? Nej. Jaha, hur ska vi göra nu då? Det vet vi inte riktigt än. Men hålen, är det millimeter som inte... Är det millimeter? Men varför kan du inte bara göra ett kap här då? Nej, men alltså de här lär ju flyttas också. Det är bakåt. Du ser ju den här rummet. Jaha, det är... Ska vi? Ska vi göra det? Ja. Men... Vi ser att de här två skenorna här är inte samma avstånd som skenorna här.
Eller som det ska vara här. Så det där stämmer ju inte, nej. Så att vi får skruva tillbaka de här skenorna på den här sportstolen. Och den här sportstolen är ju lite sliten och tråkig och den är inte alls samma som de här nya. Men det är väl just de här sportstolarna passar väl rakt på, va? Ja. Ja. Det här var såna här Sparco-stolar, va? Ja. Ja. Eller ja, det är någon kopia. Ja. Medan den här som vi skaffar här är ju inte alls samma passform på. Ja, vi får lov att i alla fall gå igenom det här en gång till. Den här svetsningen av en ny skena här. Du har mätt redan här så att det är rätt avstånd här. Ja, för fästen att säga. För hålen till skruvarna i golvet. Mm. Och så är det 38. Jag tänkte bara sätta på dem där sen. Ja, sen kan man ju resten. På med hjälmen. Jag är svån att ha allting i arbetsbyxorna. Va? Jag är svån att ha allting i arbetsbyxorna. Mm. Vad ska det vara? 29. 29 är mellan varje skena.
Det här är lite annat än Biltema-svetsen. Ja, det är så jävla klent material där. Mm. Så det bränner hål fort. Mm. Jaha, hur ser det ut här nu då? Man kan få dem. Ja, kolla där. Snyggt. Oj. Det där var inga svetslockor där eller? Det sitter ju stenhårt det här nu. Ja, och sen har vi den här. Det är ju inte världens snyggaste grill heller. Det går väl att få ordning på den här grillen, men... Jag tänkte göra om lite där faktiskt. Så man får på en 940-grill. En 940-grill? Ja, det blir ju spännande. Men hur är den där? Är den bredare än vad den här är? Eller en högre? Eller vad är det för något? En bredare, men får man ut en lite mer. Ja, det kanske går att skala till den lite grann på 940 så man får in den. Ja. Ja. Och ni har väl... Ja. Jo, men det hade också. Det gör mycket på ett utseende, själva grillen. Det gör ju det. Men sen är det fortfarande lite så här med sargerna. I vissa dagar så tycker vi fan, ja, vi skulle egentligen ha sparat den här kromet på det här och lite sådär. Men vi fick faktiskt en bra kommentar där att vi skulle kunna använda gummifärg istället. Varför tänkte vi inte på det? Ja. Det kan man ju undra. Det var ju ett riktigt bra tips faktiskt. Ja, det var det faktiskt. Det skulle vi kunna ha använt. Men... Jag är jättenöjd med svarta. Nej. Det är ju inte. Man känner det att ja, det hade ju kunnat... Det ser lite tråkigt ut. Ja. Det går med vita nya. Ja. Men det är jättekul med kommentarer och tips och där. Det är ju riktigt bra. Och när man får sådana tips så tänker man, varför tänkte vi inte på det? Ja. För gummifärgen, då är det ju bara liksom riva bort det om man nu inte blir nöjd. Och det liksom sitter ju inte där permanent, utan det är, ja, det hade ju varit bra. Det var ju en grej här som Kevjard har lust att göra. Men jag tycker absolut att han inte ska göra det. Men han gör ju som han vill naturligtvis, det är hans bil. Men de här fälgarna här, de är riktigt snygga så här. Riktigt snygga. De där skulle ju passa riktigt bra på min. De här fälgarna som jag har, de skulle ju passa jättebra på hans bil här. Och jag skulle kunna byta dem där och sätta dem på min istället. Hade inte det varit bra byte? Ja, jo, nej, det hade väl inte varit.
Men vad hade vi tänkt att lacka de här med? Jag fick något, var det vita eller vad sa du? Ja, det silvriga vita. Det silvriga vita. Mm. Ja, vad det? Ja. Ja, just det. Ja, men då blir det ju svart där blandat med silver där. Ja, det hade ju kunnat, men då kanske man skulle kunna använt någon slags gummitjossan där också då. Ja. Gummifärg. Bara för att... Jag det när du sa att man skriver. Ja, bara för att testa. Och de här är ju rätt så... Det är lite sånt här, lite såna här skador. Men det är ju absolut ingenting som direkt syns för där. Utan de här är ju jättefina de här tycker jag. Och det är 18 tummar det här. Så att de går ju ganska precis här. Man skulle kunna sänka den kanske ett varv till fjädrarna här under. Men jag vet inte hur pass bra det kommer att bli då när man ska försöka svänga fullt ut. Om den tar i någonstans då. Ja, vi får se hur det här blir med det här vita. Det blir väl spännande. Det blir i alla fall ett test skulle jag i alla fall tippa på att vi gör. På en fälg till att börja med. Ja, mina fälgar här, de har ju försökt att få tag i den här centrumkåpan här hur länge som helst. Men det verkar vara stört omöjligt att få tag i. Så att ni som kanske har sett några till något hyggligt pris så kanske ni kan tipsa lite grann om man kan få tag i de här. Det är 16 tummar det här. Så att ja, tipsa gärna om ni har sett något centrumkåpor till de här fälgarna. Men som sagt, jag har haft tråden uppe på forumet ganska länge och det har väl inte direkt varit någon fart på den tråden direkt. Så där, då har det här torkat lite grann nu då. Nu ska vi försöka slipa ner det där för att se om vi får några fina släta ytor på det här. Ja, så det är bara att slipa på. Kevjard, han har funderat på det här länge nu. Ni ser den här mellanrummet här nere. Det här. Det är ju inte sådär jättesnyggt direkt tycker jag. Och det tycker inte Kevjard heller. Och heller inte experterna. Experterna det är de där här där. Men han har funderat ut att en sån här sidolist från en Volvo som sitter... De där sidolisterna där, de passar ju precis emellan det här mellanrummet här. Och det enda som krävs där är att man kanske behöver spackla igen den här skarven som går här. De här två skarvarna här så att den blir jämn och fin. Men annars passar den precis emellan och det är precis rätt längd och allting. Ja, vi ska prova det här får vi se hur det ser ut. Och här har vi den här kåpan som ska sitta precis just där. Den som man har när man råkar få fel på bilen och måste bli boxerad. Och den kåpan har vi där. Och den här ska vi också snygga till lite grann. Men det är ju bara lite färg på den där. Som fattas. Men sen det här eländet, det har jag ingen aning än om hur vi ska fixa till. Ja, jag vet inte. Ja. Det där var ju ett elände att de har spacklat precis där. Vi får spackla där igen. Ja, jag tror nästan att det får bli ett försök till lagning i alla fall där. Det är ju lite eländigt att få loss en sån här stötfångare på skroten. Ofta så får man ju slänga sig i leran där och det har man ju inte någon större lust med.
Vi får se hur vi gör. Vi försöker laga det där i alla fall så småningom. Nu håller du still där, experten. Det där blir ju jättebra. Tänk att få en linje där. Här, precis just här. Så att man slipper det här mellanrummet här emellan. Du ser det, det blir snyggt. Och det här blir ju jättebilligt. Det är ju bara en sidolist ifrån en 740. Sånt gillar vi. När det är gratis. Nästan gratis. Ja. Så det här ska vi försöka sätta på. Då ska vi försöka att spackla in den här sidolisten in på den här mellan add-on-läpparna här. Och nu sitter den där med PL400 innan här, så nu ska vi bara liksom spackla in den där så att inga mönster syns på den där, så att den smälter in med spoilern här. Ja, vi ska se när det här torkar sen och vi ska slipa det här. Men nu börjar det ju bli rätt så snyggt här. Ja, men det behövs lite mer spackel här, ser jag. Ja. Så där ja, då börjar det ju bli lite lent och fint här. Äntligen. Det har varit mycket jobb med den här spoilern. Det har gått åt mycket sandpapper till den här. Och få den här helt slät och fin. Men nu har vi fått igenom... Nu har vi ju fått den här listen också. Sidolisten är inbakad i läppen här. Och det syns ju ingenting nu. Så att det här kommer nog bli bra det här. Med lite färg på det här så. Ja, och sen den här add-on-läppen har vi inte gjort riktigt färdig än. Utan det ska lackas på vit färg på den. Och sen ska det på en klarlack på den här. Och det behövs slipas lite grann till. Men det kommer vi fixa till det sista här snart. Och, men annars, gilla gärna det här klippet. Klicka tummen upp. Och glöm inte prenumerera på kanalen här. Klicka nu, prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Tack för oss. Hej!